And they're going gorillas. Boop, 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 boop. Kanske borde skita i skådiskarriären och bli typ beatboxare. Ja. För där finns en framtid. Jo, jag tror faktiskt det. Ja, det gör det kanske. Nu såg det ut som att du vet vad som kommer hända. Fast jag vet vad som kommer hända. Ja, men nej. Det gör du inte. Testa att ta ner min igen. Ja, men fortsätt med skådespelarkarriären skulle jag säga. Okej. Okej. Så har det här. Siri. Ja, alltså den rösten har man ju på mils avstånd. Den rösten känner man igen på mils avstånd. Ja, men spela det nors. Vänta, vad skulle jag säga? In i väggen. Man ska bara stå här. Om inte jag åker in här, för då blir det ett sjukt besök. Ja. Slå inte in mig i kroken, Bibi. Baby. Om man får den här i bakhuvudet, så man bara... Och hela skallen bara... Men vänta, vad är det? Vänta. Det räcker. Din falska fitta. Och kan du redan börja ha klart en knut. Om jag kan göra lite så här så jag kan skaka lite på min. Ja, okej. Fitt! Jävla äcklig! Bra, vi försöker vi köra igen. Vad gjorde vi? Jag dör! Alltså, sluta! Alltså. Nej, jag kan inte hålla mig. Den här skolan är så sjuk. Okay. Så du kan väl gå upp lite ändå. Skolan är så... Nu vet ni på snabbt då. Fy fan! Du. Aj, aj! Jag har fått dig på hjärnet. Ja, du får det. Men alltså, hon bara går runt och bara såhär, ingen vill vara med henne, men hon bara såhär, jajamän, här kommer jag. Nu kör vi. Amanda, tagning 26, slut.